ser ett kam KBA10 monterat när det är monterat i ett rack. Det är lite enkelt här. Här stod en högtalare. Den vill jag inte se. Vi vill se baksidan. Här har vi fläkt. Här har vi ingångar och utgångar. Här är DMX som är monterat. Och här är väl en säkring här borta. Yes. Så det är spikon, utgångar, teleingångar och en fläkt. Det är det hela.